Välkommen tillbaka. Nu ska vi ta ett grepp om veckans nyhets- och nöjeshändelser vi gör det tillsammans med Malin Collin och Johan Marquesgo. God morgon och välkomna. God morgon. Vi har veckan behandlat er. Helt okej. Jag tycker det. Jag har hört vårfåglarna när jag cyklar till jobbet och jag tycker det är fantastiskt. Det är trevligt. Ja. Och ibland får man vara nöjd med helt okej också. Det får man verkligen ja. i dessa tider. Och så är det sommartid nu och det är ju lite extra tydligt underbart. tycker jag. Ja, ja, det är underbart. Eh, ni får be om ursäkt er i all ära men veckans huvudperson har väl ändå varit Göran Lamberts. Ja men precis. Jag börjar i en trädgård i Uppsala och det som då eh, först kallades eh, toppjuristen i media. Sen gick han ju ut själv och sa vem han var, Göran Lamberts. Justitiekansler tidigare eh, han har ju suttit som domare i Högsta domstolen. Han har suttit häktad på sannolika skäl den allvarliga misstankegraden, misstänkt för våldtäkt. Och det i sig är ju uppseendeväckande. Än mer uppseendeväckande är nog det som hände i veckan. Och det är att Bara två timmar efter att åklagaren la ner förundersökningen mot honom och han släpptes fri så bjöd han in till en egen snickrad pressträff hemma i trädgården i Uppsala. Mm. på samma plats då där han anklagas ha våldtagit den här kvinnan på julafton. Eh, förra året. En eh, juridikstuderande hennes målsägande beträdde, säger att hon eh, att hon har haft en, en relation med honom just vad gäller juridiken. och att... Eh, han då själv har gett sig epitetet bonuspappa extra pappa mm. till henne. Den här pressraffen den kablades ut av vissa medier, ska vi säga inte av alla, osensurerat. Han riktade grova anklagelser mot den här kvinnan. Lögnerska, bedragerska sa han. Mm. Han gav henne. Vad sa du? Namngav också. Ja, han namngav mm. henne. Han sa att han själv var svag i köttet och i anden eh, och den här prästdräkten borde inte ha sens. Det var många medier som söndern den, eh, som var lite självkritiska. Ett stycke mediehistoria, groteskt stycke mediehistoria var det någon ledare som, som skrev. Mm. Göran Lambert, han motanmälde också den här kvinnan. Eh, han anklagade henne för våldtäkt. En symbolhandling, sa Lamberts. Den anmälan lades ner. Han stämde också staten på 1 kronor för att eh, polis och åklagare eh, gjort tjänstefel, försummelser i förundersökningen. Eh, I den här inlagan till rätten kan man då läsa eh, detaljer som jag eh, efterhand önskar att jag inte läste. Han har lyft fram... Olika måtthöjd på sin säng, bland annat andra mått, andra uppgifter som enligt honom visar och som borde upptäckts i förundersökningen som visar att den version kvinnan hade av det som hände på julafton inte stämmer. Det borde man ha upptäckt i förundersökningen tidigare så att han själv inte skulle behövt sitta frihetsberövad så länge. och Samtidigt då som Lambert stod i den här villa trädgården. Ganska självsäker, ljande stundtals, så förstår man då att den här kvinnans liv har förändrats till en mardröm med hot och hat. Hon tvingas leva gömd, enligt medier då, som har pratat om henne. Hon lever väldigt skyddat boende nu, ja. efter uppmaning från polisen. Precis. Mm. och Så att det man får ta med sig av den här historien är väl oavsett vad som har hänt nu, har, han ju, då har man lagt ner förundersökningen, så är det ju en, en, händelse, en historia som verkligen berört många mm. den här veckan. Så är det och upprört.